I den här uppgiften så ska jag studera härledningen av derivatan till ln x. Och sedan är frågan, vad är derivatan av y är lika med lgx? Så här då så har jag till vänster här då skrivit härledningen för derivatan av y är lika med ln x. Det jag gör här på vänstersidan, det är att jag tar och upphöjer vänsterledet till med basen e. Så jag får e upphöjt till vänsterledet och sen får jag e upphöjt till högerledet och då blir högerledet detsamma som x eftersom e upphöjt till ln x är x. Så här då så har jag en funktion som jag kan derivera och derivatan på e upphöjt till y, det är detsamma som e upphöjt till y. Sedan har jag en inre funktion här som också beror på x, så då får jag ett y' här. Sedan så har jag lika med x, derivatan på x, det är lika med 1. Sedan så dividerar jag båda sidor med e upphöjt till y, då får jag det här steget. Och sedan så visste jag att e upphöjt till y är detsamma som x, så då är derivatan y' lika med 1 genom x. Så där har vi härledningen. Då ska jag titta och göra någon liknande härledning till det här. Det första jag gör det är att jag tar 10 upphöjt till vänsterledet och 10 upphöjt till högerledet. Så då får jag följande. Jag får 10 upphöjt till y är lika med x. Sådär. Sedan så tar jag och tittar på basen här 10. Basen 10, den kan jag skriva som e upphöjt till ln 10. Det är samma sak. Så jag gör ett basbyte här. Jag skriver här då att e lika med ln 10 y på det där sättet är lika med x. Så. Sedan så har jag då att ta derivatan på vänsterledet, derivatan på högerledet. Jag börjar med att ta derivatan här på högerledet. Det är ju enklast. Det är ju detsamma som 1. Sen här då så är derivatan på e upphöjt till ln 10 gånger y. Derivatan på någonting är ju samma uttryck som jag har från början. Men den här konstanten här, ln 10, den kommer ner före talet. Så jag får då ln 10 multiplicerat med e upphöjt till ln 10 y. Sedan så har jag en inre funktion här, y, som beror på x. Så när jag deriverar det här så får jag en inre derivata här som är detsamma som y'. Sådär. Och nu tar jag och dividerar med allt det här som är före y'. Så då får jag y' är lika med jättebråkstreck och så får jag 1 delat med ln 10 e upphöjt till ln 10, sådär. Och nu vet jag att e upphöjt till ln 10, det är detsamma som 10. Så kan jag göra ett nytt basbyte eller göra ett talbyte där jag byter det här mot siffran 10. Så då får jag att y' är lika med parentes. Och så får jag 1. Jag får ln 10. Och här då så får jag detsamma som e upphöjt till ln 10 och det ska finnas ett litet y här. Den här siffran hänger ju med. Allt det här skulle flyttas över till under bråkstrecket här. Så det där y:et måste följa med. Så då får jag 10 och så sen där blev 10 multiplicerat med 10 upphöjt till y. Sådär. Och då är frågan 10 upphöjt till y, vad är det? Ja, då tittar jag här. 10 upphöjt till y, det är lika med x. Så jag får då att y' är lika med 1 genom ln 10 multiplicerat med x. Så där har jag derivatan för lgx.